Ja, jag har kommit en bit, jag har kommit upp på backen här och liksom hit så här långt, och så kan man se skyltarna här då. Så väste mycket längre, 5 kilometer här då. Och Karlsavet, liksom lite Sanna, den monstervägen åt det hållet här, och sen fortsätter den åt det hållet där. Så kommer man till Karlsavet sen då. Och jag har Dorebergsvägen upp här då, och sen där jag tänkte att jag skulle gå oss med och åka mitt upp för grusvägen här. Det är väldigt mysigt på sådana här grusvägen. Jag vet inte hur jag ska se vad jag kan göra. Så. Ta en tur upp här. Det är så speciellt med grusvägar. Det är en liten extra tripp här då. Utflykt uppåt. Jag har nog aldrig åkt moped åt det här hållet, så att då var det en sån här färbord då. Det brukar vara servering där uppe på sommaren då, så att man kan fika där då och dricka kaffe och beställa något och sådär. Det är nog inte allt för mycket trafik, jag tror. Men jag tror det bor då, det är möjligt att det bor folk uppe över här då, så att det är färborden så att det kan bli fina. Jag åker en bit där, för då det är trevligt med så här grusvägar, tycker jag det. Jag får fota och mäta på nytt sen igen då. När vi står nere vid vägkorset här då, så att ja, det är ju speciellt här med få. Det här skog. Det är så mycket skog. Nej, det är inte hemskt, men det är underbart. Fint med skogen. Skog. Och kolla vilka fingrar man vägde sig. Jag hade fått emot att få den åka på den där. De här fingrar väl. Ja, det var trevligt att få se det här. Jag vet inte hur långt den här vägen går. Det går någon annan. Ja, den var nog nästan en väg. Genväxt den där vägen där. Ja, det fortsätter ganska långt alltså. Att jag skulle vända så att jag, man kan ju åka ganska långt alltså, så att det var det. Vi ser här då. Här är lite, rinner lite vatten efter diken. Här var ju en överraskning att jag åkte välja den här vägen nu då. Det hade jag kunnat inte tro. Jag var nere på byn innan att jag skulle hamna här. Men ser man det, så det är så det kan bli. Jag tar lite nytt. Jag har i alla fall lite bensin i tanken, så att jag ska inte sluta första taget. Så kör jag ganska så försiktigt också, så att den drar mycket mindre bensin när man kör så här. Jag har svampar här i riket också. Det är så stora svampar där. Där har jag faktiskt haft tur och fått lite fina fotografier på svampar faktiskt. Det är väldigt trevligt. Oj, vad trevligt. Kolla vad fint. Skogen här. Det är en äventyret här ju. Oj. Hoppas ni som inte är härifrån och liksom ni som är härifrån också, ska gå och ta er ut nu så mycket, så att ni får verkligen njuta av den här lilla turen när man får se den här fina skogen så här. Och följa med på grusvägen sen tur. Det är som en liten semestertripp då, men man, om ni ser då på en storbildsskärm eller ja, men jag är ju van att kolla i mobilen lika väl som surfplattan och sådär, så att jag har inte större skärm just nu. Ja, jag har ju dataskärmen och sådär, så jag kunde koppla in dem i och för sig då, så att men det, jag är van att kolla i mobilen och så jag vet ju det när man är ute och filmar så här bara höger och vänster och bara så att jag kan leva mig in i miljöerna på många sätt sådär, så att jag, så att det spelar ingen roll om jag kollar i mobilen och sådär, så att. Men det är ju klart kul om man skulle haft i alla fall en 32-tums skärm eller sådär. Det hade ju kunnat vara någonting. Det står någonting på, vad står det? Filtgikt, eller vet inte. Jag kan stå bara på sådana. Ja, det där blev en liten specialare här. Ta så här.
inte hur långt jag har åkt här nu. Det är väl några hundra meter kanske. Oj, härligt att se skogen sen. Ja, det var tydligen, jag hade en som sa att de hade haft två minusgrader där de bor då. Jag tror det var nere på dikeskanten där. I området nedanför mig då liksom bakom mig där, så att då de röda husen är ju anvägen då, så att det kan ju vara två minus också. Nu kollade inte jag på min mätare vad den stod i morse med telefonen. Stod det fortfarande på minus ett då, så att det kan ju, jag vet inte, jag tror inte min mätare var nollställd eller sådär, så att det. Jag hittade en bil, eller jag tror den bilen jag mötte där nere, den svor nog vidare. Här, för jag sa att det var liksom lite rökdamm här på vägen och så, så att jag tror jag ska vända här, men här var ju fint att pausa till här nu då ju. Oj! Tjopp! Ska vi höra på skogens tysta lugn. Inte ett ljud. Det är som det ekar i skogen då. Ja, lite eko är det. Oj, här var det eka. Oj, precis som det skulle vara en reverb. Vad häftigt. Det var en rejält eko i skogen. Det bästa inte hör om det här. Jag gör mer så här kanske de tror att. Vilket eko alltså, helt otroligt. Det trodde jag inte skulle eka så mycket här alltså. Och så kanske något bärsaktigt där borta, men jag vet aldrig. Ja, överraskningar många kan man få i naturen. Ja, ja, det var trevligt. Och ja, som sagt, jag vet inte hur långt den här vägen går ju. Det är en bra bit. Så att jag ska väl vända så. Men nu har vi tagit det lite närmare. Det var till 7,5 minuter här var det. Ja, 7:27 där nu, 7:30 där. Så att jag ska ta pausa kommande här nu då. Så återkommer jag även tillbaka till kostningen där nere där vi var innan vi åkte in på den här grusvägen då. Eller Dårbergsvägen som jag tror det var den hette nu då. Men så länge så säger jag som vanligt om. Ha det bästa allihopa och vara rädda om mig. Hoppas ni tyckte att detta var kul. Woho! Ha det bäst! Hej hej! Var en bil kom det? Bakifrån. Jag såg till slut. Jag såg i boxbilen att det var en bil som åkte åt sidan där då. Släppte förbi den då. Nu ser jag att vi börjar närma oss. Liksom där vägskälet där. Den skylten tyckte vi väl göra så här nu då. Den sista lilla trullutten här då. Så. Jag såg det stopp på 200 meter. Ska vi se hur långt det är. Ska se vad mätaren står på här nu när man kommer på 200 meter. Så att det, ja, den hamnar på femman där tror jag. Vi ser här. Vi ser att den kommer stå ungefär på femman här nu. Kommer vi stoppskylten alltså 200 meter då. Så ungefär en femma, där ska det bli en sjua då när vi kommer ner då. Jag vet att mätaren borde stämma ett par så fall då. Det blir en sjua här då. Vi får se nu då. Åka lite sakta här nu så. Så. Vi är sexan på väg här på mätaren så ska vi se. Så att vi är snart nere vid vägarna som syns då. Sjuan är på väg här nu då, så att det är sjuan som innestack på tavlan där uppe, så här, den mätetavlan. Ja, det stämmer nog rätt bra. Hej. Ja, då har vi kommit in här då igen. Så att, men det var väl en trevlig tur faktiskt då. Hoppas att där har vi en spegel där. Så jag syns nog inte spegeln här, var det? Och, nej. Men den till för att det ska synas lite grann åt. Ja, jag vet inte om den.
Ja, det är nog hit man ser var en skylt åt det hållet. Var det? Oj, förlåt. Sådär. Men man ser väl åt det här hållet då, liksom åt den vägen. Så att jag vill lämna speglar väl där då, så att jag... Ja, men där står det då 5 kilometer till då, om jag skulle åka tillbaka den vägen igen där då, så att då var det 5 kilometer då. Men nu ska jag fortsätta åt det här hållet, så åker man förbi Mostabanan till slut, så att jag tvingar gå en svartkatt till vägen där borta. Katten här, jag såg en katt nyligen efter den som ändå väste mycket längre, 5 kilometer, Särna 7,7 mil där och Karlsar vid 3 kilometer. Dåreberg 6 kilometer där. Jag var inte så långt upp för backen där, jag vet inte, kanske en 400-500 meter kanske, så att, men det är riktigt bra. Så att man kollar vad tjusigt det är med bergen här, när man verkligen tänker vad, liksom bara wow, man ser bergen här liksom. Jättefint att se. Och där, just där ser man Hyckeberg där. Kolla. Vilken upplevelse, va? Hyckeberg, kolla. Aha. Det var inte dåligt, va? Vi ser Hyckeberg också. Jag har en bok hemma. Selma Lagerlöf. Den fantastiska resan genom Sverige. De med pojken och gåsen där. Och så att, den grön bok, där en upplaga då från... Oj. Är det Anko där, kolla. Oj. Vad häftigt. Hallå. Hej, hej. Vad härligt att höra ankljuden. Ja, ha en trevlig dag. Ja, vi ska väl ta och åka. Jag ska inte filma in i trädgården där, för det var stora ankor där liksom. Typ, det var jättehäftigt ljud. Så att, kan jag göra så här nu då, så kan vi ta en liten tur här. Låt kränga på hjälmen lite. Ja, vi fick en häst här borta ju. Får vi se en häst också idag. Eller två hästar var det till och med. Det var inte dåligt. Vilka fina hästar. Oj, vad fina de är. Jag har en häst till höger här också. Det var tre hästar, alltså. Det var en god att filmat en gång. Där är en fågel upp. Oj, ska vi katten över vägen där, kolla. Oj. Det gick i sin miss. Det är svart finkat på den. Skatten. Trevlig dag idag ju. Fint att se lite vi och så här, tycker jag. Det blev en liten semestertur här på kvällen nu. Eller mot kvällningen. Det är en liten linda där. Jag lärde att vara på en mopedljuddämpare då, med en sån här blank plåt, sån här stöttplåt på sidan som låg i dike efter stora vägar. Jag tänkte ifall den här plåten kanske passar på min ljuddämpare på något vis då. Så att jag har haft en plastskena där förut då, som har lossnat på min då. Jag tänkte ifall det var en sån här blank plåt då, så att jag skulle se om den kanske går att skruva dit på något vis då. Så att det var ju bra, så att ljuddämpare kan ju bli varma och sådär, så att då. Det kan ju vara bra att ha ett plåtskydd där ifall att inte någon skulle bränna sig. Det är väl kanske lite risk, förhoppningsvis då. Här är Mostabanan där. Nu kör vi. Sen, ja, det här har jag testat åka någon för länge sedan. Det var, känns som 100 år sedan. Men här ser man lite skog och så här också då. Det är väl... Oj, det ser ut som en orm där, den här roten där. Halkbana är det här då, ska vi se. Halkbana är det här då, ska vi se. Så ska vi kolla lite.
Ska man se lite mer när man står stilla här, ska vi se. Oj. Där borta är då Storbåtsbacken där, det var där borta jag... Fast jag åkte nog i bakvägen, alltså jag åkte genom Polen där, så jag tog en genväg bortom uppe på berget där liksom. Så jag kom fram liksom, och sen kom jag ner vid Rot här borta liksom. Jag sett över sig där då, så att då... Jag hade en bit ner sig där då, så att... Och sen så körde jag här uppe och så att... väldigt... Ja, men det är en sån halkbana här då som man... Jag brukar köra så här och övningsköra så, så att det är ganska långt. Jag såg honom uppifrån när jag stod på höjden där, så såg jag en massa motorcyklar som åkte där. Det var kul att se dem. Ja, istället så att motorbanan, det står så där då. Motorbanan tillträde förbjudet, denna tillträde till banan efter överenskommelse. Viss fart beträda banan, jo det är klart. Men när de ska åka så ska man ha ingenting där att göra. Nej, så nu åker vi vidare. Det är därför det är igenbomat här idag. Det är väl ingenting här nu. Det var faktiskt lyckat med den där. Jag hoppas att ja, den är en flex här då. Så att den är lyst upp riktigt på det där. Det var nästan bättre än den här ledlampan. Så att kolla när den har blivit dimm med tiden. Ja, då har den nog den bättre där. För den svarar tillbaka på ljus och kommer framifrån då. Så att jag så här så ska jag ja, nu så glömde jag kolla mätarna, men det, vi såg att den stämde ganska så bra, så det är nog förmodligen kanske en, ja, man 2000 meter dit. Det blev vilken frihet jag bara ut och åka, så det känns som att jag skulle vara på väg till, jag vet inte vad. Här kommer älven här nu. Det är sådana sten här på sidan. Så att det var tur med vädret, det står vi kanske inte på förrän för det kanske blir lite mer regniga dagar sådär kanske.
lite solen skiner så inte så vilket väder och skön temperatur också faktiskt idag. Otroligt alltså. Vilket väder. Och höstdoften också då. Otroligt alltså, det är helt fantastiskt. Det är en upplevelse utan dess like det här ju. Vita här var det som sista. Det är lysande och sättigt.